Hej och välkommen till Open Glam Nu, Riksantikvarieämbetets webbinarieserie kring öppna kulturarvsdata. Mer information om webbinarieserien hittar ni på Riksantikvarieämbetets webbsida. Idags möte handlar om Let's Talk Data och vi ska diskutera hur data är utgångspunkt för Open Glam-verksamheten. Vi ska upptäcka aspekter som till exempel hittbarhet, hållbarhet och användarfokus av data. Och vi ska diskutera med våra talare hur vi kan förbättra våra existerande data. Välkommen till Bengt Nordqvist, Karin Glaserman och Marcus Smith. Bengt Nordqvist är antikvarie i kulturhistoriska sektionen av Jämtli, som är ett regionalt museum för Jämtlands län i Östersund. Det består av både ett frilufts- och ett inomhusmuseum och 2018 tillkom en konsthall som är en filial till Nationalmuseum. Och därifrån kommer Karin Glaserman som är digital samordnare i Nationalmuseum. Hon är ansvarig till museets interna digitaliseringsprocesser och digitala samlingar och media, till exempel appen. Och hon har initierat Nationalmuseets public domain policy och jobbar på att kombinera de digitala och fysiska besöksupplevelserna. Och min kollega Marcus Smith som är verksamhetsutvecklare i enheten digital förmedling på Riksantikvarieämbetet och kan jobba med vår databassystem KSAMSÖK som är också den nationella aggregatoren till Europeana. Jag heter Larissa Borg och jag ser fram emot detta möte. Hej! Som sagt, jag heter Marcus Smith. Jag jobbar här som verksamhetsutvecklare här på Riksantikvarieämbetet. Jag jobbar främst med vår system KSAMSÖK som ni kommer att höra lite mer om sen. Jag ska prata lite om metadata och data och datakvalitet. Och jag tänkte inleda med lite definitioner på vad vi menar när vi pratar om just data. Och oftast så delar man upp sådana definitioner i tre olika delar. För det första så har vi själva datat. Och det är ungefär information som är organiserat på ett sådant sätt som gör att det är strukturerat och kan bearbetas av processer. Och exempel på det är då till exempel tabelldata, digital text, bilder, mätningar, fältdokumentation. Information som är strukturerat på ett sätt. Och vi pratar här i huvudsak om digital data. Och det är de flesta antar jag bekanta med på ett eller annat sätt. Sen har vi metadata och det begreppet beskriver data som beskriver annan data. Till exempel att man har information om skapelsedatum för en datamängd, plats, upphovsperson, författare, information som beskriver vad datat är och sätter det i sammanhang. Ett exempel på det är katalogdata, till exempel bibliografiska poster. Och det finns standarder som till exempel Dublin Core som beskriver en typ en minimumnivå för hur det här datat ska se ut och vad det ska innehålla. Sen finns det en tredje spår som är inte lika vanligt som heter paradata. Och det är data som beskriver sammanhanget kring hur och i vilket syfte data har tillkommit. Och det förekommer främst inom akademiska sammanhang där man till exempel tar fram datamängder eller samlar in data åt ett specifikt syfte eller för att kunna besvara en specifik fråga. Och det kan handla om till exempel vilken forskningsfråga man har samlat in datat till, vilken metoder man har använt, vilken utrustning man har använt, bemanningen. Alltså lite bredare sammanhang kring hur datat har uppkommit. I praktiken dock är gränserna mellan vad som är data, vad som är metadata, vad som är paradata ganska luddiga. Och det som är i ett sammanhang betraktas som metadata kan i andra sammanhang betraktas som själva datat. Och ett exempel på det här är då bibliografiska poster där för till exempel en bok, det är innehållet i boken som betraktas som datat och
författaren, utgivningsår, utgivare och så vidare, det betraktas som, ofta som metadata. Men om man håller i en bibliografisk katalog som till exempel Kungliga biblioteket gör med Libris, då är det egentligen datat som de förvaltar. Så det beror lite på sammanhanget. När vi pratar om datakvalitet beror det också ofta på sammanhanget. Det finns egentligen ingen neutrala mått som kan tillämpas över alla datamängder för att beskriva vad vi menar med datakvalitet. Det måste alltid mätas i relation till syftet eller ändamålet som datan används till. Till exempel man har olika mått på vad som betraktas som datakvalitet om man jobbar med information eller data som är till för intern samlingsförvaltning jämfört med att publicera samma information utåt till en bredare publik eller information om samma poster som ska tillämpas inom forskning. Alla har olika behov, alla har olika ändamål. Så det som är hög kvalitet för den interna samlingsförvaltningen till exempel kanske inte är av intresse för forskare och tvärtom. Och ett annat exempel på det här är då till exempel fornkök, där vi på Riksantikvarieämbetet har ett register över fornlämningar och kulturhistoriska lämningar som innehåller mycket information som är av vikt för samhällsbyggnadsprocessen. Men vi har inte så mycket information där som är till för till exempel turistnäring om man vill besöka en lämning. Och det innebär inte att datakvaliteten i registret är låg, det är bara att registret är till för ett annat ändamål. I praktiken dock så finns det ofta ganska generella kännetecken som kan tyda på att man har hög kvalitet på data. Till exempel noggrannhet, när det gäller en bild till exempel kan det handla om upplösning. När det gäller mätdata kan det handla om i hur mycket detaljer man har mätat och beskrivit informationen. Korrekthet, som ofta är väldigt svårt att bedöma. Man kan ofta inte vara säker på att man har korrekt information, men om man jobbar återigen med mätdata så kan det finnas till exempel kända mätfel. Och där kan man få en uppfattning om hur korrekt datat kan betraktas vara. Kopplingar till annat data, det vill säga att placera en datamängd i ett sammanhang, att länka det mot annat data. Det är också en ganska viktig mått eftersom om man har till exempel en bildsamling och en artefaktsamling. Det kan vara bra då att i bildsamlingen beskriver att en bild avbildar en artefakt i artefaktsamlingen. Det kan man göra i ett textfält, i en beskrivning eller allra helst med något sorts ID-nummer som är unik för artefaktet som avbildas eller till och med en datalänk till den andra databasen. Men att sätta data i ett sammanhang, om det är i relation till andra data eller som en del av en större samling, det är också ett tecken på att det är högre kvalitet. Struktur på datat är också väldigt viktigt. Och här pratar vi inte bara om struktur generellt utan att man har liksom normaliserat, man har delat upp datat i sina minsta beståndsdelar så att det är lättare då för datorer att bearbeta och man blandar inte ihop olika datafält i ett och samma. Att beskriva data konsekvent, det är också ett kännetecken på hög kvalitet. Att saker som är lika beskrivs på likadana sätt och tvärtom att saker som är olika inte beskrivs på likadana sätt. Och det kan man göra till exempel med hjälp av aktualitetsposter eller vokabulärer, gemensamma sådana, så att man alltid förhåller sig till en överenskommen dataordbok. Man kan ta det ett steg vidare och istället för att köra en intern zon använder en bredare standard inom ämnet. Eller till och med använda digitala vokabulärer så att man har en länk till en gemensam maskinläsbar vokabulär. Och det här med maskinläsbarhet är också viktigt. Det räcker ofta inte bara med att man har data digitaliserat utan man måste också ha det på format som datorer kan förstå och bearbeta, söka igenom, dela, stycka upp, bearbeta. Och det är för att data då ska vara användbart i andra sammanhang. Och då gäller det inte bara att ha öppna format, alltså till motsatsen till stängda format till exempel, men även att datat är öppet licensierat.
hela meningen med att vi jobbar med öppna data är just för att folk ska kunna använda den informationen som vi har. Och det går inte att använda om det inte är öppet licensierat. Det går inte att använda om det inte är öppet format som alla kan öppna och använda. Och det finns också en risk när man jobbar med datamängder att man kan ibland omedvetet försämra datakvaliteten. Till exempel om man jobbar med långsiktigt digitalt bevarande eller digitalt arkivering så måste man ibland migrera från ett dataformat till en annan. Och då är det viktigt att komma ihåg att man inte ska, man ska i möjligaste mån försöka inte försämra datakvaliteten under den övergången. Det går inte att undvika i många fall, men till exempel om man har bilder som är sparade i så kallade lossy format, det vill säga att för att komprimera bilden så förlorar man lite data. Att spara om det och om det och om det och om igen på sådana lossy format, det gör att man stegvis försämrar datakvaliteten, så det måste man bevaka. Vi här på Riksantikvarieämbetet, som sagt, vi jobbar med KSAM-sök, den nationella aggregatorn som levererar data vidare till Europeana. Och Europeana använder en egen ramverk för att mäta och beskriva datakvalitet. De menar att desto fler man levererar till Europeana, ju mer man får ut av det. Och de har egentligen två ramverk för att mäta och beskriva datakvalitet. Det första gäller själva datat, alltså innehållet. Och det går ofta ut på det här med upplösning, med noggrannhet. Så till exempel för bilder specificerar de fyra olika nivåer för bildstorlek. Men det går också ut mycket på licensieringen. Och återigen är det meningen med bägge två att man ska kunna vidare använda datat. Om bilden är för liten, då finns det ingen mening med att återanvända det. Det går inte att använda det i de flesta sammanhang. Man vill ha en så stor högupplöst bild och en så stor bild som möjligt om man ska använda det till något annat. Och likadant, om man inte har en öppen licens så går det inte att använda materialet överhuvudtaget. Det är typ förbjudet. Så det är på det sättet att de mäter datakvaliteten. Men de har andra exempel, det är inte bara bilder förstås, men om man har liksom ljud eller text eller 3D-data, där har de också likadana. Men i grund och botten så handlar det just om upplösning, om noggrannhet, om licensiering för innehållet. Sen har de en annan ramverk för mäta datakvalitet. Och en viktig del av det är just språktaggning. Europeana skördar data, förvaltar data från många olika länder. Och då är det viktigt, om man ska kunna söka genom de här datamängderna med metadata, att de är taggade med vilket språk de använder för att beskriva datat. Och det är någonting som förvånansvärt få institutioner faktiskt jobbar med. Med undantag för länder som är flerspråkiga så utgår de flesta ifrån att ja, men allt innehåll är på det nationella språket. Så det är därför Europeana sätter så stor vikt på det. Sen har de också såna så kallade enabling elements och contextual classes, och det egentligen beskriver beskriver vilka element, vilka metadata attribut man ska ha för att uppnå den här minimumnivån. Och det handlar ofta om ganska enkla saker som liksom författare, upphovsperson, utgivningsår, subjekt, ämne, sådana liksom ganska enkla saker som man kan tänka sig att nästan alla data borde egentligen ha. Contextual classes, det kommer tillbaka till det jag pratade om tidigare, om att använda gemensamma vokabulärer och framförallt att använda länkade vokabulärer. Så där vill de ha länkar utåt till standardiserade vokabulärer, digitala ordböcker som är maskinläsbara, som tillåter länkar och som alla kan hänvisa till. Som sagt, vi levererar från KSAM-sök data vidare till Europeana, och det innebär då att om vi ska uppnå deras datakvalitetsmål så måste vi också leverera data av hög kvalitet till dem. Och vi får vår data från våra datapartners, 70 olika museer och kulturarvsinstitutioner runt om i Sverige.
Så det gäller för oss då att hjälpa dem att förbättra datakvaliteten. Men KSAM-sök i sig jobbar inte med att förbättra datat eller kvalitetshöja datat som vi har i vår index. Vi är en aggregator. Vi sköder data från källan. Men om vi ska berika data, om vi ska kvalitetshöja data, så måste det ske vid källan. Vi skulle kunna i KSAM-sök förbättra datakvaliteten hos oss. Men det skulle inte ge något nytta till institutioner som egentligen förvaltar datat. Så meningen är istället att vi ska jobba med dem för att hjälpa dem kvalitetshöja sina egna data där på källan. Det finns ett undantag för det, och det är nämligen just det här med språktaggning. Eftersom det är väldigt få, på gränsen till ingen, som levererar idag till KSAM-sök som jobbar på ett strukturerat sätt med språktaggning, så har vi tillämpat ett litet skript där vi försöker lista ut vad det kan vara för språk, eller snarare om det är tydligt att någonting är på svenska, då taggar vi det som svenska helt enkelt. Det funkar inte för i alla sammanhang, men det är en sak som vi gör bara när vi levererar data vidare till europeerna, är att vi lägger till språktaggningen. I KSAM-söks datamodell så har vi ett antal minimumkrav på hur datakvaliteten ska vara. Det måste till exempel finnas en titel, det måste finnas en länk till en källa som vi kan hänvisa till. Så vi har en minimumnivå på datat som vi skördar in. Men sen jobbar vi också med våra datapartners för att hjälpa dem hitta brister i datakvaliteten, hjälpa dem höja datakvaliteten. Vi får feedback från europeerna, vi får feedback från användare som använder Kringlo och andra tillämpningar. Och de förmedlar vi vidare till våra datapartners och hjälper dem att rätta fel, hitta felaktigheter, höja datakvaliteten. Vi bidrar med tips och råd, och vi har, alltså en viktig del av KSAM-sök egentligen är just KSAM-sök-nätverket där samtliga leverantörer kan träffas. Vi har möten en till två gånger om året. Man kan träffas, man kan diskutera gemensamma frågor, gemensamma lösningar på gemensamma problem. Få höra lite mer om vad som pågår inom KSAM-söksarbetet. Men att alltså en möjlighet för institutioner själva att träffas sinsemellan. Vi har andra åtgärder eller möjligheter för att kvalitetshöja data till KSAM-sök. Vi har till exempel bredvid, parallellt med KSAM-sök, så har vi någonting som heter UGC-hubben, en hubb för användargenererat innehåll. Och den innehåller idag 2,6 miljoner länkar som användare har skapat. Alltså det är inte från KSAM-sök eller Riksantikvarieämbetet, det är inte från våra datapartners, det är andra som tredjeparter som kommit in och skapat länkar både internt inom samlingar och inom KSAM-söks index, men även utåt till andra auktoriteter. Och det är där vi hittar värden och möjligheten att kvalitetshöja. Till exempel så har vi en massa same as länkar till motsvarande poster från KSAM-sök till Wikidata och till Europeana. Och det innebär då att om man söker i KSAM-sök och UGC-hubben och hittar ett objekt eller en personpost eller någonting och hittar en sån same as-länk, då kan man veta att den här posten i KSAM-sök, det beskriver samma sak som den här i Wikidata. Och Wikidata i sin tur har en massa sådana länkar utåt till alla möjliga tredjeparter. Så det är en bra utgångspunkt om man ska undersöka vidare ett objekt eller en personpost. Vi har även medielänkar till Wikimedia Commons, så det finns till exempel där framförallt bilder på artefakter och fornämningar som inte vi har. Och sen har vi möjligheten också att länka till bibliografiska poster hos Kungliga biblioteket i Libris. Så det är ett sätt att berika datat som vi får in från våra datapartners utan att det egentligen berör datat de levererar. Sen har vi tagit fram ett antal verktyg för att hjälpa våra datapartners med att hitta fel och brister i datakvaliteten. Till exempel så har vi några program som kan skapa statistik över licensiering på bilder. Och det är någonting som vi har hört är ofta ganska svårt för våra datapartners i sina hemorganisationer att hitta information om vilka till exempel objekt inte är uppmärkta eller vilka som använder en specifik licens. Men med hjälp av KSAM-söks API så kan vi ganska lätt skapa sådan statistik som vi sen kan skicka ut och förmedla till dem. Det finns problem med den här samlingen till exempel.
Och det har vi nu tagit ett steg vidare i och med att vi skapat en liten portal där folk kan gå in och hitta själva vanliga fel eller problem i bildsamlingar som de kan då rätta. Till exempel hitta alla bilder från en institution som är tagna innan 1969 men saknar public domain. Om bilderna är tagen innan det datumet så borde det egentligen vara public domain, men det är inte alla som är uppmärkta på det sättet. Så med den här portalen så kan vem som helst egentligen, men främst våra institutioner, gå in och söka i sina egna samlingar, hitta artefakter och poster som egentligen har problem i metadatat och sen åtgärda dem. Vi har även haft ett antal pilotprojekt som jobbat med metadatakvalitet. Ett exempel är crowdsourcad översättning av bildtexter. Det finns vissa KSM-sökspartner som har laddat upp material till Wikimedia Commons sedan länge tillbaka egentligen. Och vi hade då ett litet pilotprojekt för att försöka i första hand crowdsourca översättning av bildtexter och metadata på bilden. Men sen även att förmedla tillbaka den här metadataberikningen till källinstitutionen. Alltså att de ska få tillbaka den här berikningen som har crowdsourcats genom Wikimedia till sina samlingsförvaltningssystem. Det var ett testskott och det gick ganska bra. Det fanns vissa problem som man upptäckte. Man kan läsa rapporten, det finns en länk där som vi kommer att dela vidare sen om för- och nackdelar med att göra på det sättet. Men i grova drag så gick det ganska bra. Ett alternativ till att man crowdsourcer med människor, det är att man egentligen tillämpar någon sorts automatiserat AI eller maskininlärning lösning. Och det har vi gjort också i ett litet testpilotprojekt genom att hitta bilder i KSM-sök som har ganska fattig metadata där det inte finns så mycket beskrivning och låta Googles maskininlärning och bildigenkänning API läsa igenom de här bilderna och försöka lista ut vad det kan vara i bilden med hjälp av nyckelord. Och det har också funkat ganska bra. Vi har fått ganska bra resultat från det. Alltså att Google i många fall kan känna igen i grova drag vilka nyckelord som skulle passa till bildmaterialet. Men återigen är frågan, hur förmedlar vi det här då tillbaka till källinstitutionen så att de kan berika datat hos sig? Jag tänkte inte säga så jättemycket mer, utan jag har ett antal lästips här som ni som är intresserade kan läsa vidare på. För det första så har vi ju Europeanas egna publishing guide och publishing framework för metadatakvalitet och datakvalitet. Men vill man egentligen jobba med att förbättra datakvalitet, då är det värt att titta på DigiSam, sekretariatet för samordning av digitalisering av kulturarv. De har ett antal principer som man kan utgå ifrån, de har rekommendationer på standarder man kan använda, best practice. Och de har checklistor på ett antal olika saker där om man ska jobba med till exempel metadatasättning eller länka data eller vokabulärer, saker man borde ta hänsyn till. Sen finns det även guider och best practice från Svensk National Datatjänst. De har jättebra tips och råd där. Mycket av det är egentligen översatt till svenska från guider som finns hos Archaeology Data Service. Och även om man inte jobbar med just arkeologisk data och arkeologiska samlingar, de har väldigt bra, goda råd och best practice för till exempel hur man jobbar och bearbetar bildfiler, hur man jobbar och bearbetar med 3D-data och vilka metadatafält, vilka format man ska använda. Så det är lite lästips om man ska jobba vidare med det här. Ja, som sagt, jag tänkte inte säga så jättemycket mer, utan jag tackar för mig och besvarar gärna frågor. Tack så mycket, Marcus. Nu är det tid för Karins presentation. Välkommen, Karin. Jag har ju fått frågan ibland liksom hur vi gjorde för att kunna leverera så bra metadata till Europeana till exempel som vi gör. Och hur vi gjorde för att förbättra metadatan av våra digitaliserade samlingar under den här tiden när vi höll på med renoveringen och så. Och det roliga är att det var nog aldrig riktigt det som vi fokuserade på. Så jag kommer prata rätt mycket om vad vi gjorde internt för att förbättra rutiner för dokumentation och katalogisering
rent allmänt och också ibland lite med väldigt mycket fokus på våra interna behov. Men det som ni kan ha i åtanke är att allt det också ledde till att det i slutändan blev bättre metadata för externa användningar. Bra, då kör vi igång. Jag tror att de flesta vet vilka vi är. Så det är Nationalmuseum som öppnades 1866. Vi har 700 000 föremål i samlingarna. Och som de flesta kanske också är medvetna om så har vi varit stängda i 5,5 år och blev återinvigda för ungefär ett år sedan, den 13 oktober 2018. Och det där var ju en relativt speciell tid också, för att dels hade vi inget museum att locka besök till. Alltså vi hade lite temporära utställningar på andra ställen i stan, alltså i Stockholm och på andra ställen i Sverige och internationellt också. Men vi hade ju liksom inget huvudbesöksmål att dra besöken till. Och samtidigt hade vi ju väldigt stora interna behov de här 5,5 åren. För vi behövde ju, för att börja med så behövde vi tömma hela Nationalmuseum. Och sen skulle vi planera de nya samlingspresentationerna och flytta tillbaka de föremålen som skulle ställas ut i det nya museet. Och sen skulle allt det där dokumenteras hela tiden, så hela logistiken skulle alltid vara dokumenterat. Men sen skulle också föremålstillstånd vara dokumenterat. Och sen var det ju så att vi bedrev ju forskning och kunskapsberikning under hela den tiden runt de nya utställningarna. Och allt det där skulle ju också på något sätt sparas. Så det vi krävde var ett system som skulle lösa alla de här problemen. Och de av er som har jobbat med samlingsförvaltningssystem vet ju att det finns inte de här systemen. Utan man får ju utveckla rutiner kring alla de här digitala hjälpmedel som man har för att det ska bli så bra som möjligt. Så att vår vision var att vi skulle ha en sammanhängande information för alla föremål. Att det skulle vara åtkomligt och sökbar för alla i personalen. Och att vi hade fungerande rutiner utan dubbelregistrering med en startpunkt för all information. Så det som jag har drivit relativt hårt under de här 5 åren. Och särskilt också i början när det var mycket så här logistik. Var att det ska inte dokumenteras så mycket om samlingarna utanför samlingsförvaltningssystemet, och det var det som ledde, tycker jag, till att det blev bättre och mer metadata om våra samlingar. Precis, samtidigt som vi hade de här behoven, som sagt, så fanns det alltid ett krav att samlingarna skulle vara tillgängliga på vår egen hemsida, på Europeana, på Wikipedia, vi började ett samarbete där och på sociala medier ganska mycket, och jag kommer gå in i det också lite grann i slutet av min presentation. Men om vi tittar tillbaka till var vi började, alltså rent internt, så har ni ett fantastiskt bild här av vår föremålsdatabas. Och jag har klistrat in den i en liksom tidsenlig dator, för som de flesta som jobbar med, och nu har jag ett ganska jobbigt echo här. Som de flesta av er som jobbar med en liknande system, så det är ju inte de allra roligaste och allra smidigaste system oftast, utan de har ju oftast en historia som går bak till så här början av 90-talet, och då ser de ju också ut så. Och sen var det alltså så att när vi började så var många av våra samlingar inte alls eller bara delvis registrerade. Vi hade 1-2 heltidstjänster för registrering i ungefär 3 år, och det låter ju väldigt mycket. Men samtidigt då måste man ju komma ihåg att vi hade ju det här behovet att flytta ungefär 200 000 föremål. Så att när jag kommer ihåg det, när jag började på Nationalmuseum, det var en av mina första möten, då var det en konservator eller en magasinsförvaltare som sa att ja, men hon hade gått igenom hur vi registrerar och inventerar och hade liksom kommit på att om vi fortsätter i den här takten då skulle vi vara klara om ungefär 90 år. Så att det blev relativt uppenbart att man behöver hitta ett annat system för att liksom möta de här behoven. Och samtidigt hade ju vi det här målet att liksom ha bra metadata ute
för allmänheten. Och lösningen för det där blev att även om man har ett verktyg för hela organisationen och liksom fungerande rutiner utan dubbelregistrering, så måste det vara självklart att det finns olika fokus för, alltså det finns olika målsättningar och då finns det också olika rutiner. Och jag tror att det var relativt viktigt att förstå det så småningom, att det är inte så, alltså jag känner att ibland i museisektorn så tycker man att ja, men bara vi registrerar allt så noggrant som möjligt så kommer vi ju fram till målet, och det stämmer också. Men det tar ju väldigt, väldigt lång tid. Och det finns liksom sätt att korta ner den tiden genom att sätta så här mindre specifika mål. Och vi hade alltså ett fokusområde som var en minimidokumentation av så många föremål som möjligt. Och då är ju den här minimidokumentationen, den går ju hand i hand med det som Marcus pratade om. Så då orienterade vi oss ju mot de befintliga standarder och såg till att alla de fälten som till exempel krävs för europeana blev fyllda. Men kanske inte så mycket mer. Och på vissa samlingar blev det så att vi visste från början att vi kommer inte hinna med att registrera alla föremål för flytten. Så då får man jobba i sjok. Då får man registrera till exempel en kartong eller en hel portfölj med teckningar. Och det är ju då inte användbar data för allmänheten egentligen. Men det blev väldigt bra användbar data för oss i nästa steget, när vi väl hade flyttat tillbaka och skulle digitalisera en viss samling. Då har man i alla fall en grov överblick. Och det är alltså det ena fokusområdet, och jag tror att det är ett behov som många museer har. Och då tycker jag att det är väldigt, väldigt viktigt och väldigt värdefullt att komma ihåg att om ni ser till att en miniminivå finns om hela samlingen, då har ni en helt annan startpunkt för att ändra rutinerna kring denna samlingen, för att alla föremål finns ju inne i databasen, och då är det lättare att liksom jobba bara med databasen. Oftast är det ju så att många användare inte jobbar i databasen för att de tycker att de föremål som de är intresserade av eller som de ska jobba med är inte registrerade överhuvudtaget, och då jobbar man med något analog parallellsystem, och det kunde vi undvika. Det andra fokusområdet var ju att, som jag sa, att all berikning och all korrektur som hände i samband med utställnings-, lån eller forskningsprojekt fick alltså bara ske i samlingsförvaltningssystemet. Då en sak som vi gjorde var att faktiskt plocka undan fysiska inventarieböcker som tidigare hade varit någon form av jämförbar informationskälla. Så vi såg till att all information överfördes, och sen var våra intendenter vana vid att liksom anteckna i de fysiska inventarieböckerna, och allt det fick då istället ske i samlingsförvaltningssystemet. Och att liksom hålla fast vid den rutinen var någonting som blev väldigt tydligt när vi sen skulle alltså dokumentera de nya samlingsförvaltningar och välja ut föremål som skulle flyttas tillbaka till det nya museet och så vidare. Så att det som skedde under återflytten var att vi hade en väldigt tydlig fokus på, alltså under hela digitaliseringsverksamheten, då var det en tydlig fokus på just den här nya samlingspresentationen. Så att vi hade en målsättning att ha en digital representation av varje föremål som skulle ställas ut i museet. Och då är det också, tycker jag, ganska viktigt att man definierar någon form av good enough level för sina för sin digitalisering, så att vi visste att vi inte skulle kunna hålla samma höga kvalitet gällande bildkvaliteten för hela samlingen i huset. Men då fick vi liksom ha lite förenklade dokumentations- och fotograferingsriktlinjer för vissa samlingar för att kunna nå det här målet. Allt skulle vara digitaliserat. Vi dokumenterade också urval och tematisk planering och tillstånd och konservering i samlingsförvaltningssystemet. Och ett väldigt viktigt steg var att vi sa att vi kommer att producera våra utställningsetiketter ur vår samlingsförvaltningssystem. Och då har man ju säkrat att all
uppdatering och alla texter och allt det där faktiskt hamnar i databasen där de sen kan återanvändas för andra ändamål än våra interna. Och eftersom det blev alltså en bra informationskälla till slut, vår föremålsdatabas, så investerade vi i ett eget API, för vi har ett gammalt system som inte hade ett öppet API från början, för att kunna använda innehållet både till besöksapplikationen och till vår webbsida också. Så att så här såg det ut under utställningsplanering, det vill säga att vi hade en relativt enkel rutin för att liksom markera vissa vilka föremål som skulle vara med i vilken utställningsdel, var de skulle vara, i vilken tema de skulle visas och så vidare. Och det betydde ju, ja, men det var bara ett litet exempel på hur vi förberedde i magasin. Men det här betydde ju att all nödvändig data och information var hela tiden synligt för alla. Så att vem som helst i organisationen kunde ju se vilket föremål som var inplanerat till en viss utställningsdel. Och det förenklade väldigt mycket också för till exempel kommunikation som jobbar med digital tillgängliggörande i sociala medier. För man visste ju att den här kommer ställas ut. Då kan jag prata om den här målningen utan att behöva liksom dubbelchecka med två olika intendenter för att förstå om och var den ska ställas ut och så vidare. Så resultatet var att, som sagt, hela planeringen var synligt för hela organisationen. Vi hade över 5000 föremålsposter som granskades under det här året när vi jobbade aktivt med sista fasen av utställningsdokumentation. Så de blev granskade och aktualiserade och försedda med engelska översättningar till exempel också i samband med denna etikettillverkningen. För de är ju på engelska och svenska. Och vi hade alltså internt möjligheten att tillverka to-do-list som var sorterade efter material, placering, tillstånd och så vidare. Så att liksom olika, som Marcus sa, olika data kan servera till olika ändamål. Men det är också så att även om vi i början fokuserade väldigt mycket på våra interna ändamål så blev det ju bra också för extern återanvändning. Och en väldigt, väldigt viktig punkt var att genom det här uppnådde en generell mycket högre användaracceptans av vår samlingsförvaltningssystem. Och då är det ju så att ju mer som liksom faktiskt tror på det här verktyget, desto bättre blir ju data hela tiden utan att man behöver ha såna här punktinsatser för att kontrollera och säkra. Och det var alltså, ja, ett stort resultat var ju då att vi hade mycket större informationssäkerhet och mycket, mycket bättre sökbarhet av olika informationsbitar i organisationen. Så här såg etiketterna ut och ni ser ju, eller om man, oj förlåt, nu ska jag backa här, om man vet lite om hur Europeanas datamodell till exempel ser ut, så är det ungefär det som också står på den här etiketten. Alltså vi har en konstnär, en titel, en datering, material, ett inventarienummer, ett förvärvsbit och en beskrivning. Så att, som jag sa återigen, att följa våra interna behov betyder ju i slutändan att det blir mycket bättre även för återanvändning. Och sen, som sagt, utvecklade vi ett API mot samlingsförvaltningssystemet för att kunna mata in data i vår egen besöksapp. Så då har vi samma information här som ni nyss såg på etiketten. Det är exakt samma sak som vi ser här på den här skärmdumpen av vår app som heter Nationalmuseum Visitor Guide. Och eftersom vi hade hela den här utställningsplaneringen i samlingsförvaltningssystemet så var det också väldigt lätt att göra såna här saker där en besökare inte bara får se ett föremål utan ett helt tema. Så att tanken för oss var att inte jobba så mycket med digital in gallery. Så vi har inte så många, liksom, så mycket teknisk utrustning i huset. Men det finns ett digitalt lager som man kan nå i sin telefon, så att om man vill liksom fördjupa sig i någon utställningsdel så finns det alltid en möjlighet att gå tillbaka till det.
Och även här var det ju så att vi orienterade oss på de existerande datastandarder när vi liksom definierade vad vi skulle visa i appen också. Samma data återigen kunde vi alltså då också använda för att visa på vår egen hemsida. Där utvecklade vi en liten plugin för att kunna visa delar ur utställningar på ett lite roligare sätt än i vanliga föremålsdatabasen. Så här ser det ut. Ursäkta. Så då kan man gå in i delar av samlingspresentationen på vår hemsida. Och det blev så lätthanterligt för våra kommunikatörer att de också valde att använda det här verktyget för att faktiskt berätta om vad vi har förändrat. Alltså vi har ju var tredje månad så byter vi ut vissa föremål, både av bevarande skäl och för att det ska finnas en viss rotation i samlingarna. Ja, så det var som sagt våra interna behov. Och sen pratade jag ju i början med att det också fanns en målsättning att Nationalmuseums data skulle vara väldigt synligt i sociala media. Och då var det det som var avgörande för det steget var ju den här nya licensieringspolicyn som vi godkände 2016. Och den innebar att alla reproduktioner av tvådimensionella konstverk som inte skyddades av en egen upphovsrätt längre blev markerade som public domain, vilket då betyder att de får användas till vad som helst, till och med till kommersiella produkter av vem som helst. Och så hade vi ett samarbete med Wikimedia Commons där vi laddade upp ungefär, alltså lite drygt över 5000 bilder till deras bilddatabas. Och återigen så är det inte bara bilderna där som är intressanta, utan vi skickade ju med en export ur vår samlingsförvaltningssystem med all metadata som vi kunde publicera kring de här resurserna. Och det gör ju att de här bilderna blir också väldigt användbara i Wikimedia universum. Alltså de är i ungefär 2000 olika artiklar på 50 olika språk på Wikipedia. Och de har ju en genomsnittlig visning som ligger på ungefär 18-20 miljoner per år. De här 5000 bilderna. Det här med att bilderna är fria att använda är ju alltså så viktigt att poängtera. Så att vi såg till att med alla nya utvecklingar som vi gjorde, som den här plugin till vår hemsida, att det alltid finns den här hänvisningen till licensen. Det kan ju verka som en liten petitess, men jag tycker att man kan inte liksom hänvisa till det för mycket. För det är väldigt, väldigt viktigt att alltid vara jättetydligt med vad man får och inte får göra med datat som museet presenterar. Så att även i appen ser ni där att det finns den här hänvisningen att bilden är alltså public domain. Och vi har också valt i de här allmänna applikationerna som är för den vanliga besökaren att vi inte bara säger vilken licens ni har lagt på bilden, utan också har så en liten allmän text om vad det betyder. Alltså public domain betyder att du får göra vad som helst med den här bilden. Och att våra bilder är fria och att datat är relativt lätt att nå via till exempel Europeanas API och delvis också via vår egen API gör att vi har väldigt många externa aktörer som också jobbar med vår data och på det sättet gör det synligt på webben utan att vi behöver jobba så mycket för det. Så här är det lite andra appar som jobbar med vår material för att de vet att de får göra det. Här är bara lite random liksom besökare och alltså A Painting a Day är ett relativt stort konto också som liksom bara twittrar om konst som också använder gärna vårt material för det är fritt att göra. Sen har vi ett exempel här för att visa att alltså så här memes är ju väldigt populära, men det är inte vårt sätt att prata om våra samlingar och det måste det inte vara heller. Det finns ju museer som liksom går den här lite humoristiska vägen och det är säkert jättebra, men på Nationalmuseum har man liksom
fattat det beslutet att det är inte den rollen vi har, inte heller på sociala medier. Alltså vi ska vara väldigt tillgängliga och vänliga och ha lågt tröskel. Men vi behöver inte gå den här vägen, för att det får andra göra med vår material. Och då blir det liksom rätt uppdelning också. Och sen någonting som var väldigt roligt som hände i våras var att IKEA plockade upp våra fria bilder för att liksom bara göra en så här lite random dekoration av sina inredningsbilder. Och det är ju där som de digitala resurserna blir det de ska vara. Alltså en så här väldigt vanlig del av vardagen. Och det som var särskilt roligt med det här var ju att det var väldigt många som just frågade IKEA, men vad kan jag köpa de här bilderna som ni visar i ramarna? Och de svarar ju bara att men de kommer från Nationalmuseum och går att ladda ner där helt fritt. Så att det som är ganska roligt är ju att även om vi ser väldigt mycket användning av vårt fria material, så ser vi inte allt. Så jag brukar tänka att det är liksom toppen på isberget, för att det finns säkert väldigt många fler som kanske skriver ut en bild till sig själv. Ja, jag har inte riktigt koll på tiden, men jag har kommit lite till slutet i det som jag tänkte säga. För att det som vi lärde oss under den här processen var att vad det egentligen betyder att vara digital tillgängligt, eller att vara tillgängligt i en digital värld. Jag tror att det viktigaste är just att de här digitaliserade samlingarna som museet förvaltar, de får vara hjärtat i alla digitala satsningar. Alltså har man en museum med en samling, då ska man inte satsa på så här flashiga digitala användningar om de inte har med samlingarna att göra, om de inte liksom hjälper till att tillgängliggöra samlingarna. Men samtidigt med all jobb man sätter in i de här resurserna, så får man vara medveten om att det är inte museet till slut som får vara huvudanvändare av de här resurserna, utan det är liksom världen där ute. Så att det går inte att uppnå högst effekt om man inte vågar att släppa fritt sitt material också. Så facit är att det som vi får tänka kring när man jobbar med de här interna, kanske ibland lite tråkiga verktygen, är att det är datat som ändå är viktigt. Det är liksom det som vi får försöka förstå, att det är data och inte applikationen som till slut gör en skillnad. Det går också väldigt bra att tänka på olika användningsområden från början, men sen får man jättegärna fokusera på ett användningsområde för att nå en viss effekt. Så att man får börja med det som ger mest effekt för en själv. Och då kan det vara intern effekt också. För att ju mer ni ökar liksom acceptansen för att det här är ett viktigt arbete internt, desto mer kommer ni också ha till slut att visa utåt. Och jag tror att det är en väldigt tydlig så snöbollseffekt. Liksom ju mer man jobbar med digitalisering, desto mer har man att visa. Och ju mer man kan visa externt, desto lättare blir det internt för att få liksom gehör för sina behov inom digitaliseringsjobbet. Så det var det jag hade att säga om det här. Tack så mycket, Karin. Det var jätteintressant. Nu ska vi höra av Bengt. Jag ber om ursäkta. Ljudkvalitet är inte så bra, men jag hoppas att ni kan förstår ändå presentationen av Bengt. Ja. Ja, men, hej och välkomna. Jag ska försöka prata lite grann om digitaliseringsarbetet i Jantis samlingar. Och där är det väl lite, jag har i alla fall lite problem med den där definitionen. Och, man pratar om digitalisering och att man då får en digital samling, men det tycker jag blir inte att det gör, utan det är fortfarande en analog samling som man har fått katalog för. Jag kommer väl att använda begreppet katalog flera gånger. Till viss del så skapar vi nog en del digitala samlingar i alla fall. För vi lånar faktiskt in lite fotografier som vi fotograferar av i digital form och sen återlämna de fotografierna eller negativerna eller vad det är.
Vad vi har kvar då är ju ett register. Däremot så har vi fattande dokumentationsverksamhet. Vi har ju arkeologi och byggnadsantikvarisk verksamhet här på Stadsting. Och de tar ju rätt mycket på fotografier som ju är digitala med tiden. De hamnar i det förändringsarkivet och de registreras inte i katalogen då som samlingarna registreras i. Vad det gäller de samlingar som vi jobbar med då, så finns det ju då flera delar i den. Det är ju en föremålssamling. Vi har en väldigt omfattande verksamhet ute på vårt friluftsmuseum där vi har rollspel i gårdarna och de ska ju ha precis allting som fanns i svenska hem då under 3 sekler. Så vi har en väldigt omfattande rekryterarsamling. Vi har ju upphäckningar, noteringar också som är registrerade digitalt. Och här ser vi ett exempel på just den som är en testdatabas. Upphäckningar är registrerade. Det kallas för MEA, Östersunds museums etnologiska arkiv heter den samling som började 1886 med hot. Den är fortfarande tillgänglig på just det här viset i våra läsesalar och forskningssalar av 3-4 ställen, vilka datorer som vi kan komma åt den där drygt 10 000 poster i den databasen. Den är inte tillgänglig på internet för funderingar. Just det där är ju i insamlingar då, först och främst på 50- och 60-talet, genom intervjuer. Också intervjuer gjorda på 70-talet, det gäller ju som testlagt i inskrivet. Det gäller rekvisita då och föremål så finns det ungefär totalt 320 000 objekt. Det är inte så många poster i katalogen. Det är väl kanske 80 000 poster i katalogen på just där objekterna. Och det är ju en insamling som pågår kontinuerligt. Inte någon direkt insamling egentligen, utan idag så pågår det gåvorbjudande. Då tar vi det. Där finns också då en arkeologidel där vi tar emot det som tas upp på de arkeologiska insamlingarna. Och så har vi ett postsamling av 4000 objekt där. Och så har vi då fotosamlingen som är den stora biten. Kanske inte riktigt exakt, men jag säger, någon säger 9 miljoner foton och någon säger 10 miljoner foton. Och det är väl legalt vad man säger. När man ändå inte vet exakt så håller man sig. Yeah. Det här fotot är ett ykort. Och där har man då haft som dokumentation men också som illustration. För 300 000 foton av dem är det då. Det är på papper och så uppfriskade på kartong och så använde vi ett arkivsystem som kallades för bildarkivet. Då kunde
komma hit och sätta sig och titta på de här bilderna och hjälpa till identifiera personerna och platser. Just det här fotot då, det är fotot som är ett bilkort som vi har avfotograferat och använt på min samling. Jag har en uppgift lämnade, lämna namn på personer. Vi har fortfarande mycket foton naturligtvis som inte är hälsittade och avfotograferade. Metoderna som används då, det är ju att alla de här papperskopierna som fanns i det här bildarkivet, de skannades, de registrerades i SOFI, databaset eller det program vi använde, det kan vara ett fotosyn på det. Det började användas då i mitten på 90-talet ungefär. Innan dess så hade man inte registrerat några foton på det digitalt vis. Själva föremålskatalogen, den var faktiskt digitaliserad eller registrerad digitalt i par accessdatabaser. Det var 15 000 poster i en katalog och i en katalog var det 1000 poster. Och där hade man flera poster. Föremålare för att en post som kopplat som hade relation till det här föremålet, en post som kopplat till fotografiskt upp det här föremålet. En annan accessdatabas som vi hade, det var den som där man skrev in rekvisita föremålen, och den hann väl komma upp i 39 000 poster innan vi exporterade alltihop det här till den och samma katalog. Men som sagt, fotografierna, de hade ingen föregångare, digital föregångare till digitala. Utan där skannade man alla de där fotografierna. När det var gjort så hade man ju negativ av olika sorter då, diapositiv. De skulle börja kalibreras och registreras, så det gjordes då. Den minst hörsta sen satte man i huslådor och fotograferade av den här digitalt. Och det pågår väl än idag. Det har varit massor med olika projekt som har genomfört alla de här kalibreringarna. Det lever fortfarande kvar till viss del. Fotografierna är då faktiskt uppe. Så här kan det se ut med uppgiftsinhämtning kring de där. Just det här stället som jag visar här, det är fotografier som kom från en fotostudie här i Östersund, där det fanns verksamhet. Från på 1860-talet och fram till början på 1960-talet. Verksamhet som stängde ner och så togs alla fotografierna över av föreningen Gamla Östersund, en museiförening där i stan. De sen har överlåter de här fotografierna på Gamla. Och det är väl det nästa stora projektet som kommer att digitalisera de här. Och det finns ju namnuppgifter och tidsuppgifter, kanske till och med ibland också prisuppgifter på de här negativerna i katalogen. Det här är projektfotografier som vi hoppas kunna få ut. För att på sätt och vis stärka och hjälpa framförallt släktforskare. Med de här fotografierna så följer vi också det är alltid lätt att höra samman de där med fotoplatsen. För ibland har man börjat om med nya numreringar och då kan det vara lite. Men det är en sorts informationshämtning och informationshämtningen
vad man registrerar, det är ju inte så jättesvåra saker egentligen. Det är ju typ plats och namn och demokratikategorier, ämnen, mikrof. Och i allt det här då registrerade sakkunskap. Och det handlar där kvaliteten kommer in. Se att väldigt ofta sakkunskapen har varit så jättebra. Och så är det ju naturligtvis också de samlingsuppgifter de har. Och förutom det här då, så är det ju då publiken som vi vill ha hjälp av. Och det gjorde vi då på det viset att vi byggde en egen hemsida som exporterade delar av fotosamlingen till sida som blev väldigt populär faktiskt. Väldigt väl besökt. Och vad som framförallt var populärt där, det var att man direkt kunde lämna kommentarer bara genom att trycka på en knapp. Så kunde man direkt komma till möjlighet att skriva en kommentar. Fotografi. Och så kunde man vi hade en kontrollapparat naturligtvis som läste igenom de här kommentarerna och godkände dem. Så satte man in det direkt på den här hemsidan. Det visade sig ju att det var ett problem som vi sitter idag, att vi inte personalstyrka för att även lägga in den här kommentaren direkt. Förlåt vi använder. Kommentaren fanns bara i det här systemet på hemsidan, inte katalogen kommer. Så nu när vi ska stänga ner den här sidan, då sitter vi med 16 000 kommentarer som vi måste sätta på i katalogen. Så vi ska jobba med att kunna automatisera det där på något vis. Det är faktiskt ett av de stora problemen som är kvar efter den här hemsidan. Vad som var svårt med den här hemsidan, det var ju att vi hade ju över 300 000 fotografier som presenterades i den här hemsidan. Och en för tungt för programmet. Programmet var inte dimensionerat för det. Jag tror det fick dem en gång också för att kunna klara av uppdateringar och så. Till slut så gick det inte att lägga in flera bilder där det kraschade helt enkelt varje gång. Men en annan sak som också användes och den här hemsidan användes till var ju det att vi har ju en kommersiell verksamhet där vi använder de här bilderna. Vi har en bildbyrå där som ska sälja bilder. Och då kunde man också använda sig av funktioner i den här sidan. Ställa och köpa bilder. Det var också någonting som de planerade. Det där med försäljningen av bilderna och bildbyrån, det krockar ju lite grann med det vi tänker idag. Att publiceringen tillgängliggörandet faktiskt som redan förklarar med det där med licensiering och släppa bilder fria är lite svårt då. Vi har ju en del avtal med fotografer som är skrivna på det viset att vi kan släppa dem till. Även fast kanske alltså på så rätt sätt den egentligen har gått ut om man räknar på att kvarskott. Då har vi kraven på oss i den fall att vi ska betrakta kvarskott och förlängning.
förlänga upphovsrättsstriden. Då har vi en del av de fotona är publicerade, andra är inte publicerade. Men det är ju det är väldigt svårt, men håller oss ju framförallt till de lagarna. Och så här för att börja då. Och klart till det testigare. Ett annat problem som jag har uppmärksammat lite grann och som jag skulle vilja nämna som vi stötte på, det var ju när vi har börjat använda oss av den här webbaserade katalogen och sen fördes till VA-länk som sök och vidare till uppgiftsvård av gällande uppgifter och sånt här som det också finns specifika. För att vi hade två stycken körkort från 1950-talet. Det är från 1970-talet i rekvisita samhället. Det hade en rekvisita insamling av 1970-talet därifrån. Det var ett körkort som var här fina federal. Det blev fotograferat på dramet, men sen blev det också fotograferat uppslaget där alla personer fick på plats som fotografi och förutsägning. Där fick vi ju hjälp med alarmklockor. Det finns möjligheter att ha en sån här sekretessbelagd belägga delar av fotografier som finns inlagda och så. Det är lite dyrt, men har vi tvungen att göra en anmälan till Datainspektionen om det där är. Det är väl någonting som jag kan tala för att man måste se sådana saker när man har samlingen. Och det var väl ungefär det. Gärna om vi har på det problem vi har stött på och vilka utmaningar som finns. Tack så mycket, Bengt. Tack. Tack så mycket, Bengt. Nu har vi tid för diskussionen och jag har en fråga till er. Ni alla har beskrivit olika krav på era data, att dela dem till exempel med Kusamsök, Wikimedia eller Europeana. Känner ni dem som utmaningar eller motivation? Så att det är ju alltid så att det är förvisso en motivation att vilja dela sin data med olika aktörer och så. Men det blir ju... Alltså, det blir ju en utmaning såklart, men som jag sa, att alltså, jag tror att det viktigaste är att man lägger ribban på rätt nivå helt enkelt. Alltså, man behöver ju inte dela hela samlingen med helt perfekt data. Man kan ju börja med en del där man vet att det här är tillräckligt bra dokumenterat från vår sida för att kunna dela med oss. Eller så får man också stå ut med att kanske... 5000 föremål inte har en beskrivande text, men de har i alla fall en titel och en upphovsman och en källhänvisning och ett inventarienummer. Och så var det ju som Bengt beskrev att så fort som man delar saker med publiken, då får man ju också väldigt mycket tillbaka. Alltså, vi har ju fått in rätt mycket korrektur och kommentarer på det som finns till exempel på Digitalt Museum eller på Europeana. Så att, som sagt, det gäller att definiera en good enough-nivå helt enkelt för att börja dela med sig och att liksom inte vara rädd för att saker inte är perfekta. Det tror jag är väldigt viktigt att komma ihåg. Så just i fallet kan jag hålla med Karin att det kan
publicera saker utan att man har så mycket uppgifter i det. Men de uppgifter som ska vara med ska ju vara bra och rätt. Och det är ju också ganska roligt, för där, alltså, det blir ju en viss dynamik i det där. För, alltså, det, man vill ju inte att felaktiga uppgifter syns på webben. Men när man liksom säger att ja, men vi publicerar det som vi har i vår databas och det är av olika kvalitet, då blir det en viss dynamik för olika intendenter som kanske ser syftet med att faktiskt gå in och kvalitetsgranska. Så det får man inte heller underskatta, det här, den här effekten som den kan ha, att bara gå ut och publicera helt enkelt. Det håller jag med om, att uppgifter som man har, och det är ju som du säger, man kanske inte ser heller om det är rätt eller fel. Nej. Och då publicerar man mer också för att få hjälp av publiken. Precis. Som jag sa, att det kan bli en väldigt... Det kan ha en väldigt positiv effekt om vissa saker bara ligger ute. Jag tror också att alltså det är ju så krävande att sitta och registrera noggrant om man inte ser en effekt. Och det här att publicera saker och dela med i olika forum och så, det gör ju att man mycket lättare ser värdet av sin egen arbete liksom. Det får man inte heller underskatta, tycker jag. Ni båda har också pratat om interna kommunikationer. Det är också en utmaning, som man kan säga. Vad är era erfarenheter? Hur kan man förbättra interna kommunikation kring digitalisering och också samlingsförvaltningssystemet som du har också pratat om, Karin? Det gäller ju att vara väldigt... tålmodig på ett sätt och envis på ett annat. Alltså det är ju väldigt mycket repetition helt enkelt, tycker jag. Och sen tror jag också återigen att där kan det vara väldigt gynnsamt att plocka ut en del av samlingen och så att säga marknadsföra den för att kunna visa på effekterna. För att, alltså, egentligen vill man ju digitalisera och dokumentera allt perfekt och sen gå ut med allting. Men det går inte, för man tappar liksom orket emellan, tror jag. Utan om man istället säger att men det här är, det kanske bara är 500 foton av ett visst ställe. Men om man säger att men det här gör vi en insats kring, och sen har man någonting att visa för sina kollegor också. Och sen kanske man får respons från allmänheten och kan visa på intresset. Alltså de här 3000 bilderna som vi släppte på Wikimedia Commons, det blev ju en enorm effekt som ingen hade räknat med. Och då blir det, som jag sa, då blir det ju den här snöbollseffekten, att plötsligt förstår ju fler och fler värdet med digitaliseringsarbetet och med digital dokumentation och det man kan göra med det. Och en annan sak är ju, alltså ren, väldigt enkelt att hitta vad heter det, alltså kompliser i organisationen. Alltså att man, om liksom intendenterna eller arkivarier eller alltså antikvarier, det är lite olika titlar, om de inte liksom inser värdet direkt, men kanske en magasinsförvaltare är liksom jätteentusiastisk kring den databasen, då börjar man ju samarbeta med den istället, tror jag. Det är lite så här allmänt välja sina strider, tror jag, som är också väldigt viktigt. Tack så mycket att ni var med. Tack självklart till våra talare. Och tack så mycket att ni är intresserade av öppna kulturer av data. Jag hoppas att vi ses i nästa mötet. Och jag önskar er en trevlig dag. Hej då! Thank you.